väldigt fint matchade ni där faktiskt. Hej allihop, hej panelen, hej alla ni där hemma. Och hjärtligt välkomna tillbaka. Ikväll ska vi lyssna på resten av låtarna i semifinal 1. Är vi redo för det? Ja. Yes. Härligt, men först ska vi ha lite panelgodis. Tequila med G, Fergina med G, VG, inte G, säg rätt och inte fel, G och inte G, då blir resultatet Gina. Ja, det är så fint så. Jesus. Hej, hej, hej och hjärtligt välkomna tillbaka till Inför Eurovision Song Contest i Baku den 22, 24 och 26 maj. Och med mig här i studion har som vanligt mitt fabulösa expertråd som består av Lena Philipsson. Hoppdrottningen som också suttit på Mellotronen, nämligen 2004. Ja. Du blev sexa i Istanbul. Fantastiskt bra resultat. Ja, det var det. Det var ju det. Ja. Fast jag var lite besviken då, men, ja, men det var ju egentligen bra. Men det var fan, ja, det, och det är ju ännu bättre nu nästan kan man ju faktiskt säga. Ja. För att, men vi har fattat hur svårt det är. Vi var ju så bortskämda på den tiden och tyckte att vi alltid skulle vinna. Ja. Men du, minnen av det? Vad kommer du ihåg? Att det var ganska späckat schema. Det var fullt upp kan vi väl säga de här dagarna man var där nere. Men det var ju samtidigt otroligt. Vi hade varit sånt roligt gäng och vi skrattade och skojade. Det hade så fantastiskt kul. Ja, härligt. Minne för livet. Ja, det är det verkligen. Mm. Måns. Ja, hej. Selmelöv. Tack, tack. Kung på Skansen. Och Melloikon. Du, jag försökte pumpa dig förra veckan på någon hemlig gäst i sommar. Ja. Någon kan du väl nämna. Ja, jag kan ju säga att jag tror att även om Gunilla Nilars projektledare slutar så kommer hon förmodligen vara bakom scen. Spännande. Det är ingenting som är klart än, men det kommer bli väldigt bra och det kommer bli några stora namn. Ja. Oj, det han har lärt sig. Ja. Gina med ett G, Diravi, webbstjärna, som blev stor tv-stjärna 2012 med Melodifestivalen. Vad har du för planer härnäst? Jag ska ju till Baku med dig. Ja, jo, det vet jag ju. Och kommentera. Ja, men så vad ska du göra sen då? Jag vet inte. Jag ska vila och komma på vad jag vill göra, typ. Ja, men du måste ju ha fått massor med erbjudanden. Ja, men det är därför jag är stressad. För jag vet inte vad jag ska välja. Nej, du kan inte bestämma dig. Knack, knack, knack. Ja, lite så. I glas, knack i glas. I glas, ja. Lite så. Ja. Men det spännande låter det. Ja, men det är ju bra grejer. Men när det är för mycket bra, då måste du sortera. Ja, men jag fortsätter att fråga nästa vecka igen. Det, så kanske du har bestämt dig för någonting. Ja. Lisette Pagler. Tackar, tackar. Jatten på Julia vinnare. Ja. Och sen så gjorde du jättesuccé ihop med Måns i Romeo och Julia. Stämmer bra. Nu är du på Stadsteatern och gör De tre musketörerna. Ja. Vilken roll spelar du där? Då gör jag en ensemble-roll och Anders Stadde för en av huvudrollerna. Aha, Athos, Portos eller Aramis. Ja, det, alla tre kan det bli vissa dagar. Men det kan bli det. Ja, om man har feeling för det. Då kör du fram svärdet och så bara... Men svärd, jag är ganska bra på det. Vi hade det i skolan faktiskt, fäktning. Så att jag kan ett och annat. Åh, vad coolt. Spännande. Thomas Lundin. Du är programledare, musikalartist, EFC-expert, panelveteran och numera också fintoppsetta. Ja, så kan man faktiskt säga. Det har du varit i vinter, i vår. I vår, tillsammans med Shirley Clamp, en duett som blev en hit i Finland. Bara så. Det är helt fantastiskt. Mm. Det är lite roligt. Otroligt långt visitkort du måste ha snart. välkomna hit allihop och ni där hemma också förstås. Och ikväll är det så att vi ska lyssna på då bidrag nummer 10-19 i den första semifinalen som går av stapeln den 22 maj i Baku i Azerbaijan. Och ni vet hur det går till. Gästerna delar ut poäng mellan 5 och ner till 0 om det vill sig riktigt, riktigt illa. Och vi ska börja kvällen med ett land som har vunnit Eurovision Song Contest 3 gånger. Varsågoda Måns. Ja, visst.
Detta land är världsledande inom utvecklandet av solenergi. Och under många år så var deras nisch i Eurovision-sammanhang att de skulle ha glada och optimistiska låtar. Sen så började de jobba lite med fredslåtar och nu är det en väldigt brokig skara låtar de skickar. Årets värdland, Azerbaijan, har en öppen gräns mot Iran, vilket inte det här landet tycker är så kul. Så de övervägde faktiskt bojkott inför i år. Men de kommer. De kommer och de kommer med fyrmannabandet Isabo. Här är Israel. Time sjöng alltså i Shabo för Israel, och personligen är jag helt livrädd för clowner, så att jag skulle inte ge ett poäng till det här, men vad säger Thomas? Alltså jag blir ju så glad av det här. Här finns ett fantastiskt engagemang som smittar, och jag hoppas och tror att det här galna musikkollektivet kommer att ta Europa med storm. Och att folk smittas av det här positiva och sköna och galna bidraget. Och jag tycker det är fantastiskt att Israel just i år tävlar med ett sånt här glädjepillar. Och att de inte föll i den där fällan att i muslimska Azerbaijan komma med ett politiskt statement. Så peace and love och 5 poäng. Oj! Du är inte rädd för clowner då? Nej. Nej. Lisette? Ja, det är allvar. Ja. Det här är en av mina stora favoriter i år. Wow. Mm. Ja, men jag är lite inne på din linje, fast ändå inte ändå. Alltså jag går igång. Vilken fin övergång. Ja, ändå inte. Jag går igång på varieté, gillar cirkusmiljön. Jag tycker att det är lite suede-doftande nummer. Det är kul nummer, det sticker ut verkligen. Men jag blir inte riktigt igång trigga på den här låten ändå. Men det blir en trea. Mm. Mm. Gina. Jag tycker han lät lite som Andreas Jonsson av någon anledning. Och så gillar jag instrumentet. Jag tycker det var skönt flow alltså. Jag får en tre av mig. Mm. Måns? Vad tror ni? Vad gör ni? Jag mår illa. Jag blir yr. Det här är så... Jag förstår ingenting. Det här är den mest solklara nolla jag någonsin hört, tror jag. Oj! Ja, Lena. En skylt här som talar om vad jag tycker. Det är clownvarning alltså. Clownvarning. Jag gillar inte heller clowner. Nej, och det här med varieté och grejer. De ska spöka ut han med det här höga håret han hade. Som var så otroligt skrämmande. Och jag bara klarar inte av det. Det går inte. Så att jag tycker att det här bidraget är värt kanske 1. För att ändå hade en... Det finns något sväng i det, men de är så läskiga faktiskt. Och lite skrämseleffekten kan ju få en poäng också kanske. Så är det. Ja, det här är intressant. Det här var ju verkligen ris och ros. Få se vad Europa tycker om det här.